Il y a qu'à faire la vidéo, papa. Við það nokka útjör við. Allt mögulegt. Svo að verða svo lóðs að þetta verður færandi svo færa mitt. Við hefur kostur tvær dagar gana fyrir okkur hér svo það er mögulega gana fyrir upp lítið vekki annars letur okkur. Svo að ja, men grýr hann blir gott og natúrin er gás og túrin verður svo allir fyrir. Men vi satsar på att komma på fjällen. Det är så det är så. Och visst är vi dachte för att han ringa Klintsvägen. Men det kan inte göras just är snä kalva så. Vi måste bara switcha. Vi vet inte hur man kan färda den. Vi måste snacka för det fjällen så Ja. Och det betyder det inte. Ja. Det är just det. Vi ska ankra vägen så färda vi det. Så klarar vi det. Ja, vi kostar det. Ja. Det är alltid inte tröjen nere bakt, löken lite nere, att det är orskav, omskav, att det är väldigt högt. Hon får fri. Så kör vi Kapten Kajsa. Soltopparen. Klockan är 5:30. Vi började fiska steg i morgon. Så vi ska komma några köjer. Så gånger lagen ner den där vägen. Nu har jag funnit Esterlagen ner den Kebnekaise. Hon är rädd illa uppmärkt och inte pjärna någon korsdom till att det vill ju inte vara folk för efter. Minar tar er här nere. Men nu har hon funnit, det var fyra renor, men det är kläva just det. Här är en ren. Det så att man ner här ganska en av närmast kvölte. Och här kan det vara hur som helst. Han driver späken i bara luften, men det är lite. Så det här kan sagtens vara att det är världens problem. Alltså vi har oss själv och allt. Nu har jag en hand av hamren skulle vi veta. Och så är toppen här uppe. Kom och stackade dörren. Minar teker nu att han sönas att ta in att vi tors för oss av petten hon. Och Minar, hur är det här ringturen? Det är inte ringturen, ja. Att här är man klar åt han var uppbånden, ja? Ja, när vi är sin kärle så är det också han var uppbånden, ja. Och en är färre och så är det inte uppbånden. Hej, jag är en. Jag finns det öppet. Du grönhjälmar? Grönhjälmar.
Och han är jenten. Ja, så var vi kommit upp på toppen av Sverige, Kebnekaise. Tittar så kom 6 timmar igen. Och vi tog ut han stittra vägen igen. Han som det är faktiskt täcka som ska vara så där rinker, men han är nu så rinker. Här var vajra alla stränga klitcha i och Björk är en gång till han, men så nu färger vi dem här. Och man kan skröja om man här i hörs, det var inte om man får pröva te kanske. Jag är sån, vi ser sån skröjbana till jag inte nya. Så, kanske. Fantastiskt väder. Högsta toppen i Sverige ser er 2-3 meter om sekund. Vi rakte dig. Perfekta dig.
Snakk til meg der og skrøy han jo. Trutjær. Hæ? Nekk mor. Det er fullt av kjærp. Ja, jeg vet det, for dette ja. Det ser igjen når lett ikke snakk ui åkken alt. Hæ? Det er bra rød. Vi skal bare skjønne komme til. Det er sånn det her som gøter nå. Oh, my God.
man så är det om man kommer är luxusligt.